Mjaiser Çeker, ja. Välkommen hit. Tack. Visst var det fantastiskt, den här mandalan? Ja, fantastiskt. Otroligt. Ja. Du är inte här för mandalans skull, du är här för att du ska skrapa triss. Ja. Varsågod och ta en låt. Ja, tack. Jag vill ni nummer. Mm. Ja, det ska vi se här. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Mycket bra. Du får ta fram den och börja skrapa på en gång så att du hinner skrapa innan tiden rinner iväg för oss. Så kan jag berätta under tiden som du skrapar att du bor i Töcksfors. Och det ligger i Värmland, va? Ja, Värmland. Det var ju tur att jag hade lite koll på det där. Oj. Om man lyssnar noga alltså, när Mjaiser pratar så har man att det är lite norsk accent. Ja, lite norsk. Mm. Oj. Inte så konstigt kanske, det ligger ju nära gränsen. Du, jag pratade med dig vid kaffet och du pratade om 5 miljoner så då får du allt lägga på ett kol. Mycket, mycket bra. Ja. Bra. 2 på 1 miljon och 2 på 2,5 miljon. Ja, jag hoppas. Mm. 2 stycken, det är jättespännande. 2 på 100 000. Så tar vi nästa. Nästa. Och det är... 100 000. 3 på 100 000. Ah. Ah, det var i alla fall dubbelt upp. Grattis. Tack. Stort grattis till dig. Tack.